Ja, fantastiskt. Så. Kära Gingesbor, denna återvinningsstation kan ha kostat er 1 miljon. Men där finns ju en vision och den handlar om nästa generation. För den som spar, han har kvar kanske 1 miljon. Varsågod Tom. Mina damer och herrar, presenterar vi sopkören. Sopor, sopor, ska vi kasta sopor, ska vi kasta sopor igen. Sopor, sopor, man får gärna sjunga med. Sopor, ska vi kasta sopor nu igen. Jag slänger matavfall och en påse med skräp. Matavfall och påse med skräp. Matavfall och påse med skräp. Bosse, vad ska jag slänga den med? Ja, mat, det står här ju. Där, så. Nästa fall. Ska vi kasta sopor? Ska vi kasta sopor nu igen? Sopor, sopor. Ska vi kasta sopor? Ska vi kasta sopor nu igen? Jag slänger ett sprucket glas och en tom butelj. Sprucket glas och en tom butelj. Sprucket glas och en tom butelj. Jaha, vad ska det vara? Ja. Den är färgad, det går ner en färgad glas här och dricksglaset här, det ska in i restavfall. Så det är lite lätt förvånande och bra! Fantastiskt! Vi kastar sopor, vi kastar sopor nu igen. Sopor, sopor, ska vi kasta sopor, ska vi kasta sopor nu igen. Vi slänger en pappkartong och en reklambroschyr. Pappkartong och reklambroschyr. Pappkartong och reklambroschyr. Ja, väldigt. Hon har sitter i en returpapper. Det är för aj, vad bra. Och den här, vad gör vi med den? Vad gör vi med den? Ja, men gör det då. Visa hur man gör. Hoppa på den, varsågod. Ja! Och papper kommer det här borta. Lägg här borta. Det blir lätt fel, så jag blir inte rädd om ni gör fel. Ja, en applåd! Sopor, sopor, ska vi kasta sopor, ska vi kasta sopor nu igen. Jag slänger en aluminiumburk och ett värmeljus. Aluminiumburk och värmeljus, aluminiumburk och värmeljus. Visa upp den där. Att det är pant på den här burken. Det är pant på den här faktiskt, så det ska vi inte alls kalla. Det kastar 50 öre. 1 krona kan det vara. Det var det Magnus som var här alltid. På dem så man kan, alltså, om man känner sig virk kan man läsa. Så man in på sopor.nu också. Jag slänger en gammal schampoflaska och en spade av plast. Schampoflaska, spade av plast. Schampoflaska, spade av plast. Ja, klart man ska alltid göra så. I alla fall om man säger Magnus. Det är spännande. Det är spännande. Ja, fantastiskt! Jag vet. Men det är ju plast ju, men matavfallare tror jag inte på. Här ska vi köra. Ta det här i restavfall, sen skiten här. Ja! Här kommer allt
Jag slänger en originalversion av Das Kapital. Alltså, jag kollar på det går att återanvända det där, tror jag. Så jag tycker du går ner på Ginges bibliotek vid Vita huset och lämnar in den där. Är du säker på att det är någon som vill läsa det? Tiderna ändras, Ylva, man vet aldrig. Det kan komma till. En trasig kopp och en knasig propp. Trasig kopp och knasig propp. Trasig kopp och knasig propp. Karin kan det här. Oj, oj, oj. Reststoppa. Måste man dansa så här nu varje gång man stänger? Och Magnus är med och sitter. Ska vi kasta sopor? En gammal elgitarr med svaj och darr. Elgitarr med svaj och darr. Elgitarr med svaj och darr. Det känns inte bra. Det känns inte alls bra. Alltså, jag kan ju ta den. Vad ska vi med återvinningsstation av Magnus? Eller du kan stoppa ner i restavfall. Ja, men jag tar den här. Magnus tar den. Är det alltid så? Ja, eller hur? Fantastiskt. En applåd till sopköraren! Serveras återvånad korv direkt från styrelsen. Så varsågoda och tack för att ni kom hit. Ja, just det! Ja, om ni ställer på led så kan ni få provkasta saker. Här finns saker som man kan få provkasta. När man kastar sig fram. Ja, han kan inte vara något kvar. Det är något gott kvar idag. Det är hårt. Kan du med dig? Hämta det sen. Oj! Jag har sparat mitt här hemma. Tänker gå sen här till den andra stationen. Ja, kostymen slits.